Tjenare godingar, hoppas ni hör mig bra. Idag så har det varit fredag, sista veckan, eller sista arbetsdagen för missionsveckan. Egentligen så är sista dagen imorgon, sen eftersom vi har helande mötet imorgon, såväl som sista crosswalken, sista outreachen, där vi kommer åka ut till Burgess Hill, dra igenom stan, dela ut traktat med evangeliet på och helt enkelt sprida Guds kärlek, sprida evangeliet och be för människor, tala in i människors liv. Men idag då så har vi istället haft en träningsdag där vi har tränat på att evangelisera, tränat på att vittna för människor och tränat på att dela evangeliet på ett enkelt och effektivt sätt med människor som vi möter på gatan. Vi hade en ganska kort 8 o'clock möte idag. Jag hade, by the way, kitchen duty idag på morgonen. Det är så gött att ha kitchen duty. Det är så härligt att få tjäna. Verkligen. Alltså vi får tjäna Herren genom att tjäna varandra. Och det är ett privilegium att få tjäna andra människor. Det är det som vi kallar det till. Att älska varandra. Och det gör vi delvis genom att tjäna varandra. Jesus kom som en tjänare. Han kom inte som en härskare, han är en härskare, men han kom som en tjänare, som en ödmjuk tjänare, och på samma sätt så ska vi vara ödmjuka tjänare i den här tiden som vi lever i, speciellt gentemot våra bröder och systrar, men också mot alla människor. Så vi hade, man kan säga, två större lektioner, eller en hel förmiddag med undervisning med pastor Eric Casto. Den första predikan, eller undervisningspass, ja det var egentligen predikan, talade han om Lukas 13, där det står om den rike mannen Lazarus. Där när, ja helt enkelt, den rike mannen som levde i lyx dör, kommer till helvetet eftersom han inte känt Gud, han varit inte levt i tro. Och han ser på andra sidan, på den paradissidan, eller Abrahams sköte som det står om, han ser Abraham och så ser han Lazarus, den här mannen som legat ut, varit en i princip slav till honom, eller hur det var. Och ser honom, ber till honom, snälla kan inte du, eller ber till Abraham, snälla kan inte du se till att Lazarus kommer och ger mig vatten, för jag plågas i detta pinorum. Och han säger, alltså sänd Lazarus så att de andra i min familj inte kommer till den här hemska platsen. Men Abraham säger att om de inte har lyssnat till Mose och profeterna, så kommer de inte lyssna till en man som reser sig upp från de döda heller. Och vi ser realiteten där i helvetet. Människor är i helvetet. Människor kommer till helvetet när de inte känner Jesus, när de inte lever trofasta liv, trofasta Jesus. Man måste vara trofast den relationen som man har till Jesus, annars så finns det inget hopp för evigt liv i Kristus. Det finns inget hopp för evigt liv i nya himlar och ny jord. Helvetet eller Hades är en väldigt verklig plats där människor kommer som inte känner Gud, som inte lever för honom. Och därav så är det så viktigt att vi når ut till de människorna som är förlorade. Vi kan inte frälsa dem, men den helige ande kan. Vi kan göra det vi kan, och det är att tala. Att tala Guds ord, att tala evangeliet, att dela med oss av vårat vittnesbörd. Att tala, helt enkelt. Vi måste öppna vår mun och tala. Pastor Erik berättar också om olika steg som man kan ta när man vittnar, eller när man talar med en person. Speciellt, jag är en trofast, jag har blivit, vad ska man säga, pastor Erik tror verkligen på det här med traktat evangelisation, att ha ett traktat med sig. Och jag är övertygad om att det är en fantastisk idé. Han har det här traktatet som är Four Reasons to Smile. Och man ger mig så mycket. Nu tappade jag min telefon. Hoppas du hör mig fortfarande. Yes, testing. Så helt enkelt,
Man lämnar personen med någonting. Man ger en gåva. Man ger det här traktatet. Och vem kan inte motstå en smiley? Med evangeliet på. Eller med tydliga punkter som har med evangeliet att göra. Så. Ja. Helt enkelt. Steg ett. Ge traktatet till en person. Fyra anledningar att glädjas. Four reasons to smile. Andra grejen att verkligen visa den kärlek som Gud har till människorna i den här världen. Och visa på att Jesus dog för att han har kärlek gentemot alla människor. Han vill rädda alla människor. Så han brukar säga Jesus älskar dig, eller Jesus, alltså man kan säga Jesus dog för dig. Han visar sin kärlek genom att han dog för dig. Steg tre. Med fokus på evigheten. Om du dog ikväll. Var tror du att du skulle hamna? If you die tonight. Where would you spend eternity? Om du dog ikväll. Var skulle du spendera evigheten? Och utan att riktigt få ett svar från personen som du talar med. Så kan du direkt öppna upp med ditt vittnesbörd och kort berätta att jag växte upp i en kristen skola, fick höra de goda nyheterna om Jesus Kristus från väldigt tidig ålder, fick höra om att det var fel att göra vissa grejer, och om man gjorde de grejerna så skulle man till slut hamna i helvetet, men det fanns en person, nämligen Jesus Kristus, som kom för att dö i våra ställe. Så att vi inte behövde komma till helvetet. Utan så att vi kunde komma och få ett evigt liv tillsammans med honom i himmelriket. Så en dag för 4 år sedan, ungefär 5 år sedan. Så kom jag in i ett möte. Och Gud talade till mig mäktigt och starkt. Att du lever inte så som jag vill att du ska leva. Men jag kallar dig till ett nytt liv. Till intimitet med mig. Så jag började följa Gud på riktigt och leva nära honom i den relationen som jag har med honom idag. Och sen dess så har jag varit totalt förvandlad och levt för Jesus. Sedan fortsätta med frågan. Sedan fortsätta egentligen med att gå igenom traktatet. Vad det här traktatet säger. Det här traktatet säger: för Gud så älskade världen att han gav den sin ende son. Alltså, Gud älskar dig. Jesus dog för dig. Gud har ett syfte med ditt liv. Och idag är din dag. Och alla de bibelorden som står här. Och sedan då, om man får be en kort bön för den här personen som man talar med. Vilket är viktigt att vi på något sätt får kommunicera den relationen som vi har med Fadern till dem. Så bara be en enkel bön i Jesu namn. Och sen det viktigaste av allt. Fråga personen: tror du att Jesus Kristus är Guds son? Att man får fortsätta från där och leda den här personen till Jesus. Till en relation med honom. Och fortsätta följa upp och lärjungaträna den här personen. Eller se till att andra kan göra det. Det är ju därför det finns kontaktinformation till en annan församling eller till lokal kyrka. Så bra traktat. Jag gillar konceptet. Och jag gillar Pastor Erics frimodighet. Och han ger verkligen oss någonting som är supernaturligt, övernaturligt. Egentligen det som vi har fått praktisera idag. Vi tränade på varandra och gjorde precis det här. Men i mer, ännu mer entusiasm och ännu mer, vad ska man säga, vi levde oss in i det. Så det var nice. Det är bra att ha ett form av mönster, en struktur som man kan följa om man behöver. Men det viktigaste är att man följer den heligande och bara säger det den heligande manar en till att säga. Att inte ha ett specifikt mönster utan leva för att bara ha en verklighet att predika genom den verklighet man lever. Genom det man gör, genom vad man säger.
Vidare idag så har vi käkat lunch. Hade ett bönemöte. Om vi bad för män. Talade ut ordspråksboken 3. Över män i vår omgivning. Speciellt i Kingdom Faith. Och ja. Ursäkta, det här är mitt rum. By the way. Ursäkta. Nu knackar någon på dörren här. Give me 2 minutes. No problem, I just came to ask him. He wants to know if you can have some of your popcorn. Oh yeah, take it. Go for it. yeah, det där var Steven. Fråga om vad han vill ta popcorn. I vilket fall som helst. Praise God. Haft en fantastisk dag för övrigt. Chillat mycket i uppehållsrummet. Håller på att försöka översätta det här traktatet till svenska. Vi kanske kommer att ha en crosswalk i Göteborg och i Stockholm. I sinom tid. Man ska försöka organisera. Så det kommer bli fantastiskt. Se till att joina för det. Utöver det så har vi checkat kvällsmat. Jag har haft kitchen duty igen. Och har haft en trevlig kväll helt enkelt. Nu ska jag dra och sova. Och jag vet och är övertygad om att du är välsignad. Men se till att följa Jesus Kristus. Se till att ha anledning att glädjas. Att Jesu kärlek får visas genom dig. Så inte det bara får vara en grej som du säger. Utan faktiskt en grej som du lever. Om du dog ikväll. Var kommer du spendera evigheten?